Det hade börjat 2 veckor tidigare. På torsdagmorgonen den 29 september 1960 hittas 24-årige taxichauffören Berit Lundqvist skjuten i sin bil på en skogsväg utanför Stockholm. Man tror att Berit plockat upp mördaren på en taxistation söder om stan för att köra honom hem. Men någonstans på vägen har man stannat till och där har mordet skett. Bilen lämnades med de 2 vänstra hjulen i diket. Den påträffades strax före klockan 5:30 i morse. Mordet torde ha skett mellan klockan 2:30 och 3:30 på natten. Man har kunnat bestämma den tiden genom olika vittnesuppgifter. Ja, strax efteråt kom charkuterist Nils Nilsson. Ja, jag kom och skulle åka upp till Högdalen. Och klockan ungefär 5:50. Och då observerade jag bilen som stod där. Bakdörren stod öppen på bilen. Och min son var med. Och vi tittade in och fick se en flicka som satt blodig i framsätet. Och då såg jag att hon var illa skadad, så då började honom gå på ringa till polisen med samma. Det gjorde han. Och så väntade vi till han kom då. Den döda fördes bort senare på dagen sedan bland annat obducenten Dr. Ingrid Lindmark kommit till platsen. Det är magert med spår på mordplatsen. En kula och en tomhylsa hittas. Men trots att man provskjuter 4000 pistoler lyckas man inte hitta mordvapnet. Så återstår bara ett spår. Ett antal skoavtryck som kan följas från bilen och en bit därifrån. Polisen har gjort upp en teori om hur mördaren tagit sig från mordplatsen. Den bygger på ett spår som säger att han sprungit, åtminstone till att börja med, Myrängsvägen ner mot Högmoravägen. Man har kunnat följa honom ungefär 700 meter. Med hjälp av minletare, hundar och käppar finkammar man mördarens tänkta reträttväg. För att komma vidare i arbetet använder polisen några aktörer som tidigare inte förekommit i mordutredningar. Till att börja med går man ut i TV:s nyhetsmagasin Aktuellt och visar upp skorna. Och i nästa skede frågar man de som verkligen borde veta. Landets skohandlare råkar ha kongress i Stockholm. Och där får polisen hjälp att ta reda på var skorna sålts. Det är bara 5 par skor som det kan handla om. 4 av dessa kan man snart utesluta. Men när det gäller det sista är man säker på att skorna tillhör mördaren. De har sålts strax före mordet i en butik i Högdalen, inte långt från fyndplatsen. Och medan utredningen sväller får polisen allt svårare att hantera den. Hur många av de här tipsen har ni nu hunnit kontrollera? Ja, jag ska säga som sanningen är att vi har inte hunnit att kontrollera några tips. Vi har varit fullt sysselsatta med att ta emot dem och sätta dem på pränt och registrera dem. Och det är ingen oväsentlig arbetsbörd. Det är ju så att skoförsäljarna, de minns inte varken när de har sålt de här skorna eller till vem de har sålt dem. Genom idogt arbete så kan man komma längre ändå kanske. Det kan ju vara så att någon annan kund har lagt märke till den här skoförsäljningen. Den kunden kanske har lättare för att känna igen människor. Trots allt måste ni ju medge att det är ett rätt bräckligt spår. Ja, vi ställer stora förhoppningar i det. Och vi är alltid optimistiska och vi kastar aldrig yxan i sjön. Men trots utredarens osvikliga optimism så kommer man inte längre med fallet. Och efter mer än 5000 förhör tvingas man ge upp. Så går 12 år och i maj 1972 kommer plötsligt sensationella uppgifter fram. Leif Peters, mannen som några år tidigare hade dömts för de så kallade Handenmorden, där 2 poliser och 1 ordningsvakt sköts ihjäl, erkänner att det är han som mördat Berit. Under flera förhör lämnar han en detaljerad berättelse som verkar trovärdig och mordet ser äntligen ut att kunna klaras upp. Men Peters är lynnig. Han tar tillbaka erkännandet för att nästa dag på nytt ta på sig mordet. Åklagaren blir osäker och i brist på bindande bevis blir det inget åtal mot Leif Peters. Någon annan misstänkt hittar man inte. Och ytterligare 13 år senare preskriberas mordet. Och idag, mer än 50 år senare, vet man fortfarande inte vem det var som mördade Berit Lundqvist på den ensliga skogsvägen utanför Stockholm.